work is the hard day working, because my mystery is up to see. I can feel it coming in the night to be. Tack. Vi hör av oss till dig. Vi ringer aldrig. Anders Klingberg, välkommen. Anders, du är 36 år, debutant och har ingen tidigare scenerfarenhet. Nej, men ända sedan jag var barn så har jag drömt om att få stå på scenen och ja, då inom musikal. Okay. Jag älskar sång och dans. Men har väl alltid känt mig väldigt sådär, hindrad av min sjukdom som jag har. Ja, just det. Du är alltså spetälsk. Mm, det stämmer. Sen födseln. Mm. Men jag tänker ändå så här att om inte jag ger det här en ärlig chans så då kommer jag ju bara gräma mig liksom. Så det är go, känner jag. Vi kör. Precis. Vad är det du vill framföra för oss nu då? Jag ska framföra ett nummer som heter Fame ur musikalen Fame. Varsågod, Anders.